Kör. De är iväg. Det är Nallebosör som har täten. Ella Power och Granschens Rosalind hakar på. Åtminstone häst nummer två är ju först nu, Ella Power. Där sen då nummer ett, Nallebosör. Vi har tre, Granschens Rosalind. Sen följer det med fem, Ella Mamba. Fyra, Monstorps Inferno. Galopp invändigt för sju, Skalet. Så ställer sig i trav igen. Vi har då genom första svängen häst nummer två, Ella Power, som ledare. Faller tillbaka, det gör nummer ett, Nallebosör. Tar på jakten, det gör nummer tre, Granschens Rosalind. Så det är Nallebosör som finns som tredje. Nu är de på första långsidan och det är ganska betryggande ledning för nummer två, Ella Power. Två är Granschens Rosalind, tre är sju Skalet, sen är det åtta Maximilian, fyra som hakar på där. Då är det väl nummer sju Skalet, Linn Hedqvist, som kommer närmare ledaren som har åkt ända från Stockholm. Det är hästen Ella Power, André Olofsson, som är först. Men så kommer då Bollnäs och Linn Hedqvist med Skalet nummer sju. Alice Sällstedt, Granschens Rosalind, kunde inte svara på det där angreppet. Och sen är det nummer åtta, Maximilian fyra, som är utvändigt om Granschens Rosalind. Och de kommer snart in i sista sväng, där André Olofsson sitter på leken. Ella Power heter hästen. Den har vunnit många lopp den här. Den har startat idag 81 gången. 81 startar alltså, på väg att vinna 22 segrar om det håller. Men det ser oroväckande ut för både Maximilian fyra och nummer sju Skalet försöker att komma närmare, men då lättar han väl på tömmarna, André Olofsson. Och ja, det här är ju inte heller en dålig häst. Det är en fin travare, liten nära, men han har den rätta insikten. Han vill vinna lopp och det vill också André Olofsson. Nu vinner man. Vi tar och kallar på defileringen till lopp 12 och då är det 5 minuter till defilering. Lopp 12, 5 minuter till defilering.
resultat lopp 11, Träteam här vann 2, Ella Power och André Olofsson på tiden 2.28,6. Vilma Manberger tränar hästen, den är ägd av Anna Manberger i Rimbo som också är uppfödare till Ella Power och kusk, det var ju André Olofsson. 2, 7 skalet, 3, Maximilian 4 hästen.